Hej och välkommen till Snacka snyggt retorikkurser. Snacka snyggt, det är ett koncept. Det är ju retorikkursen, men det är också platsen, det är nätverkande, det är maten. Och det är framförallt att du kommer iväg och bara andas kommunikation i några dagar. Det är riktigt bra. Jag är grymt imponerad och nöjd. Fantastiskt inspirerande och lärorikt. Jag har inte tittat på klockan en enda gång och det är gott betyg. Många av de talare som man har sett tidigare så är det den här traditionella retoriken att man står vid ett podie, och då tycker jag den här kursen Snacka snyggt känns väldigt modern och fräsch för att kunna bli den talare jag vill vara. Kursdeltagarna på Snacka snyggt är allt från säljare, advokater till barnmorskor. Och det är just den här mixen som ger dynamiken och behållningen i kursen. Den gemensamma nämnaren är att alla ska slipa sin kommunikation, och det är modern retorik, inte talarstolsretorik utan vardagsretorik.